Hej allihopa och välkomna till en ny video. Det här är del 1 eller del 2, jag kommer inte riktigt ihåg. Där vi är i Grekland, Rhodos. Och nu så ska vi snart gå och äta lunch. Men innan det så ska jag och min storebror gå till en liten turistaffär här bortåt. Och se om det finns någon flytmadrass. Jag har sett att det har funnits en flytmadrass där det finns med ryggstöd. Och det är det vi vill ha. Så man kan ligga och sola i poolen. Så vi filmar när vi är där. Vi är framme vid turistaffären. Och jag ser det vi är ute efter. Jag hoppas bara inte de här förbjuden. Och det är alltså den här vi har. 22 euro. Hur mycket är det? Typ lite mer än 200. 200 någonting. 250 kanske. Det är ryggstöd och man kan lägga sin rygg där. Är det som du vill ha? Ja. Vi ska se här. Ska vi kolla om de har någon annan också eller? Den är... Men om vi går in i affären så står det pris. Ska ja. Vi går in. Vi var här igår, men då tänkte jag inte på de här badleksakerna, så vi får se hur det blir. Det är väldigt mycket turister i Karina. Här har vi dem. En muffin, 15. Här, en glass för 15. Ska vi återkomma om det blir något så? Ja, vi kan ha filma med sen. Ja, vi ska mest bara kolla priset nu. Vi ska gå och äta. Så vi ses. Det är en ny dag och det blev inget så. Vad det gällde då flytsakerna. Men idag så fick vi faktiskt två flytmadrasser av några som skulle åka hem. Och jag hade tänkt att vi ser runt. Här är poolen. Och så finns det en liten mindre pool där för barnen. Det kom ett flygplan. Och här ligger flytsakerna vi fick. En sköldpadda. Badring. Jag är väldigt nöjd av sköldpaddan. Den gillade jag mycket. Nu är vi på väg in i gamla stan i Rhodos. Och det var lite marknad, typ så här 5 stånd. Och 2 av de stånden var liksom hårstånd, där man kunde göra flätor i håret. Ganska fint ändå. Var det gott? Nej. Oh.
och jag ska visa vad jag ska äta. Plättar, fattiga riddare, croissanger, bacon och gurka, Nutella till, pannkakorna och fattiga riddarna, äppeljuice. Det är min frukost. Och sen så kanske jag kommer ta en för alla. Det är inte så fint väder här idag. Så nu har jag tagit med min faster Lotta och vill att vi ska köpa godis. Och först så gick vi till en affär och då dag inte det godiset jag ville ha. Och så gick vi till en annan, då hittade jag inte det godiset jag ville ha. Och så gick vi till en annan lite längre bort, då hittade jag inte det jag ville ha. Så nu ska vi gå till en som ligger ganska så långt bort. Det kommer ta ett bra tag att gå. Men det är värt godiset. Och så får vi hoppas på att det blir bättre väder, för jag vill bada. Jag är hemma. Hon är hemma. Min lilla gosse Sofia. Och du är lite trött, för när landade ni i morse? Eller när kom ni hem till Lotta i morse? Fem tror jag. Halv fem på morgonen. Och jag tänkte ju så här, att ni kommer komma hem rätt tidigt. Så här, du kommer inte ha ro att ligga där och sova varmt i hennes lägenhet. Så här. Så jag stack och tränade jättetidigt. Jag frös. Och ni hade beställt, vad hade ni beställt för mat? När då? Tills du kom hem. Kycklingssallad och tacos. Ja, för att du tyckte inte att det var så god mat. Du tyckte att det var mycket så här fet mat, onyttig mat. Du har levt på pommes frites typ. Eller? Alltså folk kommer att tro att vi överdriver. Men varje dag till lunch och middag har jag ätit pommes frites, köttfärssås och spaghetti eller pizza. Så du ville ha, nu kommer den häst. Och jag är inte ens stor fan av pizza, jag gillar inte ens pizza. Nej, du är inte jättepizza så. Men hur som helst, så jag förberedde kycklingssallad och tänkte ni kommer snart, men ni kom hem typ klockan 2. Ja, det sov ganska länge. Jag sov till 11. Men hur har nu resan varit? För ni som har sett videosarna innan när du packade och när vi vinkade hej då och så var ju du lite pirrig. Och kände att det skulle vara så här lite jobbigt att vara ifrån oss en vecka och så. Men hur har det varit? Det gick bra, det var kul. Det var typ första kvällen bara som du var lite ledsen såhär, om jag ringde efter det liksom. Eller hur? Men sen har det väl gått superbra. Har jag visat vad jag har köpt? Inte här. Du har nog bara lagt upp på din TikTok. Nej, jag har inte lagt upp på min TikTok heller. Nej, du skulle det, sa du. Ja, men jag orkar inte. Ska vi visa? Ja, du kan gå och hämta den. Jag har hämtat mina grejer och jag har säkert glömt någonting. Men ja, först 2 armband. Yes. Vi har gjort så att de ska passa. Så jag har tagit av pärlor. För de var för stora. De var större, men Lotta har fixat. Ja. En solfjäder. Snygg. Den behöver du idag i värmen. Ja, jag ska ta över den till stämmer. För vi ska till stämmer. Det ska vi. En väska. Yes, superfin. Och vem var det som valde färg åt dig? Cornelia. Ja. För att jag valde mellan 3 olika färger. Det var svart, grågrön typ. Och denna. Och hon valde den. Hon såg glad. Ja, jag tog den. Men den var jättefin. Ja. Sen får ju mamma allt på en och samma gång. Jag försöker aldrig ta dem. I sånt här. Lotta, min faster, har också ett. Armband då. Ett halsband och ett armband. Så du har halsband, armband och fotlänk i samma. Ja. Och sen armband även fast i den. Fast det är också ett armband i en kväll. Fast den passar bra till din fot. Ja. Vi har en sak. Och ett armband.
Och så kan man surfskor och så. Och så köpte ni ett, som sagt, en fotling till mig och ett svart läderarmband till pappa. Yes, det var där du shoppade. Ja, och det var även allt för den här videon. Så har ni tyckt att det har varit kul att varit med Mira utomlands? Jag har ju faktiskt, eftersom ni precis har kommit hem, så har ju jag, när vi spelar in det här just nu, så har ju jag heller inte sett filmerna därifrån. Mm. Så att det ska bli kul för mig nu också att klippa ihop det här och få se lite grann. Mm. För att varje gång vi har pratat, då är det, ni varit på rummet typ. Mm. Jag var med på FaceTime en gång när du gick till frukosten, annars har ju inte jag heller sett så mycket. Mm. Så att, det kommer bli så här, eftersom att inte mamma var med, har vi inte filmat så jättemycket. Eller vi har filmat mycket. Jag vet inte. Nej, och Lotta har filmat lite, Adrian lite, du lite, Amanda lite. Så att, ja, ni har ju nu redan sett det här, för det vi filmar nu är ju i slutet av videon. Men vi hoppas att det ändå blev ett bra ihopklipp, så att ni fick en liten bild av resan helt enkelt. Det jag skulle komma fram till är att det kanske hoppas från en kväll till en annan kväll, en kväll till en morgon, en kväll till en dag, eller liksom morgon till dag, så för att vi inte har orkat eller har glömt eller liksom så. Ja, lite så. Ja. Men så är det med det. Ja. Allt är bättre än inget. Vi får i alla fall se lite. Ja. Så, tyckte ni att det var kul? Tumma upp. Tumma upp. Video. Kommentera. Prenumerera. Yes. Och följ mig och mamma på Instagram. Och TikTok. Ja, där heter vi Mira och Kröven. På båda kontorna. Och vi släpper nya videos klockan 2 på fredagar och ibland klockan 2 på tisdagar. Mm, men fredagar är alltid, alltid, alltid fredagar klockan 2. Och tryck gärna på ringklockan också. Så ses vi snart igen. Ja. Hejdå! Hejdå!